Välkommen på gudstjänst idag på skärtorsdag. Skärtorsdag som fått namnet av att det var då som Jesus tvättade sina lärjungars fötter. För fornordiska så betyder det ren. Om det inte vore för pandemin skulle vi ju ha firat mässa här också. Nattvard med bröd och vin ikväll. Så som Jesus gjorde, som blev den sista måltiden med sina lärjungar. Och så får vi vända oss till Gud och be vår överlåtelsebön tillsammans. Gud, du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter, det svaga lika väl som det starka, det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Amen. Jag läser dagens evangelietext som kommer ifrån Markus evangeliets 14 kapitel, verserna 12-26. Första dagen av det osyrade brödets högtid, när påsklammen slaktades, frågade lärjungarna Jesus: vart vill du att vi ska gå för att ordna påskmåltiden åt dig? Då skickade han iväg två av dem och sa åt dem: gå in till staden, där möter ni en man som bär på en vattenkruka. Följ efter honom, och där han går in ska ni säga till den som äger huset: mästaren frågar, var är salen där jag kan äta påskmåltiden med mina lärjungar? Då visar han er till ett stort rum i övervåningen som redan står färdigt. Där ska ni ordna för oss. Lärjungarna gav sig iväg, och när de kom in i staden fann de att allt var så som han hade sagt, och de ordnade för påskmåltiden. På kvällen kom han dit med de 12. Medan de låg till bords och åt sa Jesus: sannerligen, en av er kommer att förråda mig, han som äter med mig. Då blev de bedrövade och frågade honom, den ena efter den andra: det är väl inte jag? Han svarade: det är en av de 12, han som doppar i skålen tillsammans med mig. Människosonen går bort, som det står skrivet om honom, men ve den människa genom vilken människosonen blir förrådd. Det hade varit bäst för den människan om hon aldrig hade blivit född. Medan de åt tog han ett bröd, läste tackbönen, bröt det och gav åt dem och sa: ta detta, det är min kropp. Och han tog en bägare, tackade Gud och gav åt dem, och de drack alla ur den. Han sa: detta är mitt blod, förbundsblodet som blir utgjutet för många. Sannerligen, aldrig mer ska jag dricka av den vinstocken, av det vinstocken ger, förrän den dag då jag dricker det nya vinet i Guds rike. När de hade sjungit lovsången gick de ut till Olivberget. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus.
Eftersom Jesus ju berättade att han skulle gå bort och att en av dem skulle förråda honom. En annan fest för många år sedan. En inbjudan till Nis 40-årskalas. Ganska nyligt hade vi nåtts av beskedet av den aggressiva cancern som hade spritt sig i Nils kropp. Att Nil då skulle ställa till med 40-årskalas på lokal och allting var ju väldigt oväntat men roligt. Förväntansfulla infann vi oss till kalaset. Men åsynen av Nil träffade mig som ett knytnävsslag i magen. Hjälp, det här hade jag inte förberett mig på. Borta var det självlockiga håret. Kvar fanns lite stubbat hår. Och den tidigare spänstiga gångstilen var också borta. Istället kom han gående mot oss, lätt hopsjunken. Men leendet fanns där, och så mötte jag Nils blick. Den gav mig inblick i ett djup jag aldrig skådat för. Devisen, en blick kan säga mer än tusen ord, kom för mig. Blicken var skärskådande. Det var som att Nil var närvarande, men ändå inte. Med sin välkomstkram, men uttrycket i ögonen visade att han samtidigt var någon annanstans. I alla fall på väg någon annanstans. Som om han, likt Jesus i dagens text, kunnat säga, min stund är nära. Festen övergick i tal. Jag kan inte. Förväntningarna att jag skulle hålla tal som jag alltid brukade göra. Grusades. Allt som jag normalt sett skulle ha förberett mig för att säga kändes nu som plattityder, nu när jag hade träffat Nil och sett hans blick. Jag höll inget tal. Middagen dukades av. Jag klarar inte det här, sa jag till min man. Vi måste åka hem. Jag letade rätt på Nil. Jag ljög Nil rätt upp i ansiktet. Mumlade något om att vi måste åka hem, för barnvakten ville att vi skulle komma hem tidigare än beräknat. Rådnaden på mina kinder förrådde mig. Nil såg på mig med den där skärskådande blicken igen och sa, jag förstår. Och det tror jag att han gjorde. Han förstod nog att jag anat var han var på väg. Han förstod nog att jag orkade inte härbärgera det just då. Dit vi alla en gång är på väg, men helst inte vill tänka på. Vi tackade och sa, vi ses. Men det gjorde vi aldrig mer.
Om vi kommer att träffas igen, det vet jag inte. Men jag hoppas det, någon gång i evigheten. Och jag tror att han skulle förlåta mig för att jag ljög den där gången. Låt oss be Herrens bön tillsammans. Fader vår som är i himlen, helgat vare ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himlen, så på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. För riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Min Gud, varför har du övergivit mig?
Jag ropar förtvivlat, men du är långt borta. Min Gud, jag ropar om dagen, men du svarar inte. Jag ropar om natten, men finner ingen ro. Dock är du den helige. Till din tron stiger Israels lovsång. På dig förtröstade våra fäder. De litade på dig och du kom dem till hjälp. De ropade till dig och blev räddade. De litade på dig och du svek dem aldrig. Men jag är en mask, inte en människa. Hånad och föraktad av en var. Alla som ser mig gör narr av mig. De hånler och skakar på huvudet. Han har överlämnat sig åt Herren. Nu får Herren gripa in och rädda honom. Han är ju älskad av Herren. Du hjälpte mig ut ur min moders liv. Du lät mig vila trygg vid min moders bröst. Från min födelsestund är mitt liv i din hand. Allt sedan jag blev till har du varit min Gud. Dröj inte långt borta. Jag är i nöd och ingen finns som hjälper mig. Tjurar skockar sig runt mig. Jag är kringränd av bestar från Bashan. De spärrar upp sina gap som rovlystna rytande lejon. Jag rinner bort likt vatten som slås ut. Benen lossnar i min kropp. Mitt hjärta är som vax. Det smälter i mitt bröst. Min mun är torr som en lerskärva. Tungan klibbar vid gommen. Du lägger mig i gravens mull. Hundar samlas runt mig. Jag omringas av en hord av våldsmän. Händer och fötter är skrumpnade. Jag kan räkna varje ben i min kropp. De står där och stirrar på mig. De delar mina kläder emellan sig. De kastar lott om mina kläder. Men du, Herre, dröj inte långt borta. Du, min styrka. Skynda till min hjälp. Rädda mig undan svärdet, mitt liv ur hundarnas våld. Rädda mig ur lejonets skap, mitt arma liv undan villoxens horn. Då ska jag sjunga ditt lov för mina bröder. I tempelskaran ska jag prisa dig. Ni som fruktar Herren, prisa honom. Ära honom, Jakobs ett. Bäva för honom, Israels ett. Ty han föraktade inte den svage och vände inte ryggen åt hans nöd. Han dolde inte sitt ansikte utan hörde hans rop om hjälp. Du är källan till min lovsång i den stora tempelskaran. Inför dem som fruktar Herren får jag frambära de offer jag lovat. De betryckta får äta och bli mätta. De som sökt sig till Herren får prisa honom. Må ni alltid vara fylld av livsmod. Hela jorden ska minnas vad som skett och vända om till Herren. Alla folk och stammar ska tillbe inför honom. Ty kungmakten är Herrens. Han härskar över folken. De som sover i mullen kan inte hylla honom. De som vilar i jorden kan inte böja knä för honom. Men jag lever för honom och mina barn ska tjäna honom. De ska vittna för nya släktled om Herren. Förkunna hans rättfärdighet för ofödda släkten. Ty han grep in.